Elva 44, skriver her. Elva 44. Skriv utan potens, arbeta utan räknare. Och det är viktigt att vi arbetar utan räknare då. 2 upphöjt till negativ 3, står det va? Nej, bara 2. Och då har man, finns potenslag som säger så här, A upphöjt till negativ 1 lika med, eller A. Så använder vi samma sak här. Det är lätt för mycket. Okej, nu. 2 upphöjt till 4, är 2. Och det blir en fjärdedel. Det är den som jag tänker 4 då. Okej, då har vi B. Ser vi. 10 upphöjt till negativ 3. Och därmed 10 upphöjt till negativ 2. Då är exakt samma. N. 10 upphöjt till. N dividerar med 10 upphöjt till 3. Och därmed N. 10 upphöjt till 2. Så har vi. En tusendel, och har vi en hundradel, som vi förlängde med 10, så får vi 11 tusendelar. Ser ut som jag har gjort det här innan? Nej, det var i exemplet tiondel och hundradel, men nu är det tusendel och hundradel. Okej? Okay. 11 tusendelar blev det då. C. C. 5 upphöjt till 1 multiplicerar med 5 upphöjt till 0. A upphöjt till 0 är hela tiden 1. Det spelar ingen roll vilken siffra som helst. Så har vi 5 multiplicerar med 1 så får vi 5. D. 10 upphöjt till 2, dividerar med 10 upphöjt till 4, har vi A upphöjt till X, dividerar med A upphöjt till I, så tar vi skillnaden mellan deras. Vad heter den? Exponent. 10 upphöjt till 2. Så tar vi 4, så har vi 10 upphöjt till negativ 2, och då har vi en 10 upphöjt till 2, så har vi en hundradel. Så,